härligt! Visst är det gött att vara igång? Jesus, man känner ju sig vältränad. Hej, hjärtligt välkommen till Kläppen idag. Idag är det längdpremiär på Kläppen och det är ju helt magiskt. Man finner nästan inte ord, eller vad säger du Jenny? Bara titta och njut. Helt underbart. Det är ju helt otroligt. Vi hade lite bökigt. Igår så var det faktiskt plusgrader. Det regnade ju till och med. Så Emilsson och jag var ute och vände och tittade på spåret. Det var 5 plusgrader igår kväll. Så vi pistade, men sen gick han ut och pistade en gång till i morse. Jag tycker spåren var perfekta, eller hur? Ja, riktigt bra. Med tanke. Och vi har ju ramfodd fortfarande efter de här första 5 kilometerna. Men vi har som sagt var nästan 5 kilometer spår. Det är klassiskt och det är skate i mitten också. Jättebrett och fint. Är du en skatare? Nej, jag är en klassisk åkare. Mer klassiskt. Nytt för i år är att vi har spåravgift på våra spår. Som ni ser så har Jenny och jag såna här snygga spårknappar. Och spårknapp köper man då på Välkomstcentret som är på andra sidan gatan här från Älvspåret. Jag tror vi drar en halv mil till, va? Ja, gör vi. Det är ju fredag. Än en gång hjärtligt välkomna till Kläppen. Jag hoppas vi ser det i spåret.